Så frågeställningen var egentligen, så här, vad är det mest kärleksfulla sättet att ge mänskligheten en sista chans att vakna upp och leva inom planetens gränser? Och liksom leva holistiskt och förstå att vi är naturen och naturens gränser är hårda. Det är en förutsättning för att vi ska kunna leva här. Då kan det vara så att du lyssnar på Heja Framtiden. Jag heter Christian von sitter i min studio på Roslagsgatan i Stockholm. Nu med Fredrik Fors. Välkommen hit. Tack Christian. Aktuell med eh, boken som heter Unum. Eller hur säger du? Eh, unum, AI, Gud eller Tjänare. Gud eller Tjänare. Det är väl en bra fråga som vi kan bena lite i. Tänkte jag. Ja, det låter bra. Eh, men berätta lite om din bakgrund. Entreprenör i botten. Ja. ja, det är en titel jag har i serie. entreprenör. Jag har startat ganska många olika företag, eh, men jag är också ett filosofiskt lagd. Så att jag har alltid varit väldigt nyfiken på livet och på människan. Eh, vår upplevelse, vad som gör oss lyckliga, vad som är eller upplevs som ett meningsfullt liv. Mm. Så allt som jag har skapat är utifrån olika insikter. Eh, och sen att jag velat testa de teserna i, i verkligheten på olika sätt. Och det sista är den här boken då som heter Unum AI Gud eller tjänare. Och det är en skönlitterär bok som jag egentligen skrev i en sittning 2017. Jaha, så på. Ja, så att av SVT's boktips så jämför de den med Alkemisten och Nionde Insikten. Sen har liksom en, en andlig aspekt också. Mm. Men hur kom du fram till att uh, göra detta? Då ska hon nog tillbaka lite. Jag växte upp i Nacka, i eh, villa. Ganska vanlig uppväxt på många sätt, även om det var en entreprenörsfamilj. Och när jag var typ 27-28 så var jag vd för min familjs fastighetsbolag. Och hade liksom de här symbolerna, så alltså en lägenhet i stan, några bilar, reste till Barbier, eh, segla i Kroatien och så vidare. Eh, så hade jag hade uppnått det som jag trodde skulle göra mig lycklig. Tidigt? Ja, tidigt. För tidigt? För tidigt. Och jag var väldigt olycklig i det. Mm. Och så började jag fundera på, så. Här, och jag visade inte det för någon, för att, ja, det, jag, fick, jag vågade inte göra det, jag vågade inte vara sårbar då, utan jag dolde det och så började jag fundera på min kammare när jag kom hem. Så här, vad, vad är det egentligen ett minne, ett liv, för mig? Och då identifierade jag lite olika saker. Det ena var att jag ville ha tid för vänner och familj. Jag vill kunna ta hand om min hälsa. Jag vill kunna göra det som jag upplever är självförverkligande. Och jag vill göra någonting som är meningsfullt. Så jag slutade där och sen startade jag tillsammans med några andra, några bolag. Ett bolag som hade ett mer miljövänligt och snabbare sätt att göra stambyten. Där vi bara anställde folk som var utanförskap. Och det bolaget levde vidare i tio år och det sparar man jättemycket betong till exempel. Så det går att räkna på hur mycket man sparade jämfört med ett traditionellt stambyte. Vi skapade också ett, ett nytt fastighetsbolag och min familj då gick in som jag investerade i det bolaget. Vi använde stambyteföretaget för att renovera lägenheter. Vi köpte bland annat eh, Årby centrum utav Eskilstuna, som är ja, ungefär som Rinkeby i Eskilstuna, kan man säga. Och när man läste artiklar om det, så var det liksom skottlossningar och bränder och så vidare. Så vi frågade de som bodde där vad de ville ha. Och det var mycket trygghet. Liksom. Så vi investerade i att det ska vara större trygghet. Vi överlät en lokal för gemensamma aktiviteter och så vidare. Vi byggde också Sveriges, jag tror det näst största Solensjöpark då, 2012. Mm -hmm. Men nyfiken som är på, på hur vi fungerar och hur livet fungerar, så blev nyfiken på vårt medvetande. Vad det är som gör, skapar vår upplevelse. Så jag började meditera väldigt mycket. Jag började yoga. Jag åkte till Sydamerika. Och insåg liksom någonstans att det, finns, det kan finnas underliggande mönster som skapar våra beteenden. Och då började jag fundera på, okej, okay, men vi är ju flockdjur. Samtidigt i Stockholm, Sverige, är vi mest individualistiska i hela världen. Så vi lever inte i flock, fast vi är flockdjur. Det finns mycket utanförskap depressioner, ensamhet och så vidare. Och då funderar jag på hur kan man skapa förutsättningar för en modern flock där också den här invaliska delen får plats? Och då skapade jag tillsammans med Lisa Renander eh, Tech som var, eller är, en co-living lösning. Man kan säga att det är ett modernt kollektiv. Så det här var 2015. Så att vi skapade en fastighet på Östermalm i Stockholm, vid Kommendarsgatan 9. heter K9 nu. Där 50 personer från 25 länder bodde och bor fortfarande. Vi fick stöd av Innova, Deras utmaningstid innovation, deras största utlysning på 10 miljoner. Och det var ju en del i det här. Hur kan man realisera den här moderna flocken när vi har regelverk för hur vi får bygga, som egentligen inte tillåter det. Uh, hur får man med sig politiker? Hur får man med sig investerare? Och så vidare. Så forskningsprojektet är egentligen ett sätt att påverka regelverk och liksom medvetandegöra den här typen av boendeform. Så tesen vi hade i det här forskningsprojektet då var att vi kunde minska boyta boendet, boendet med 60 procent i jämförelse med ett singelhushåll i Stockholm och samtidigt öka välmåendet. Så vi skapa program i personlig utveckling och sen hade vi järnforskare från KI och psykologer från SU, som följde dem som bodde i huset under två år. Och sen såklart ha referensgrupper och så vidare. Så det var en del av den här eh, visionen. Men den underliggande visionen var egentligen att skapa hundra platser runt om i världen, i ett globalt nätverk. Mm. Just för att skapa förändring. Så dels har vi den här personliga utvecklingen, att man liksom, vi kallar det för eh, create a safe harbor in order, so you can drop your mask and be yourself. Och någonstans fanns det en, en, en tanke i det att mycket av det vi gör, upplever jag, är för att få symboler, för att få tillhörighet. Eller försörja oss, eller vad det nu kan vara för någonting. Så vad händer om, då, om du känner dig så pass trygg att du inte behöver lägga den energi på de här symbolerna? Och det har fantastiska saker i, i det här huset. En av de första Hydroponics, alltså vertikala odlingar. Eh, initiativet eh, var delvis skapat av partiledaren, var där, som var ett politiskt eh, incitament. Han var också VD sen för IDG, Inner Development Goals, som försöker koppla personlig utveckling till eh, klimatmålen. Mm. Men jag tog inte riktigt hand om mitt egna ekosystem, så att jag blev hämtad ambulans till det här huset i januari 2017. Um, och fick spendera, trots en väldigt allvarlig utmattning, att liksom försöka gentemot investerare och så vidare, um, se till att det lämnas över på ett bra sätt. Så det gjorde vi då, lämnade över till communityn, så den drivs av communityn nu, heter k Coldiving. Sen hade vi en vice vd som startade ett nytt delnings eller co på bolag som heter co Så de fick allt vårt material till exempel. Så mycket av de när vi skulle ha byggt har de nu. Liksom. Så det är ett sätt liksom, att, om man pratar om impact, att, så här, vad är min roll i den här, det här projektet? Liksom? Och vad är viktigast i det? Är det viktigast att den här idén eller den här eh, impacten får sprida sig? Så att jag har flyttat ut i naturen efter det här. Efter att ha bott med 50 personer på Östermalm, så flyttade jag ut i naturen. Mm. Ute på Ingare Och så började jag reflektera, sen vad, vad var egentligen resultatet av den här skapelsen? Um, Boverket var med, Hyresgästföreningen var med. Uh, så att de, liksom de, Boverket och med i coal uh, gjorde ett forskningsprojekt, som de räknade på hur mycket, till exempel, footprint som man sparade, genom att bo på det här sättet. Och sen sagt att det har det skapats fantastiska projekt i det här. Men när det kommer till individen så tror jag faktiskt inte att någon, inklusive mig själv, levde inom planetens gränser. Och då börjar jag fundera så här, okej, okay, men vi hade tusen personer som sökte till huset från hela världen och vi valde ut 50 personer när vi öppnade. Och det är väldigt så här, drivna, smarta människor som vill väl. Men om vi inte lever som individer inom planetens gränser, hur ska då åtta miljarder människor göra det? Speciellt när vi, eller många, bara försöker överleva och få det bättre. Och då börjar jag fundera på den här långsiktiga rörelsen, om vi fortsätter på det här sättet. Då, I den världen då, som det kanske sker i, så var ju AI en stor del. Att vi har AI-chip, AI eller integrerade chip i hjärnan till exempel, att vi är någon form av cyborgs. Det ligger inte långt ifrån. Alltså NeuroLink har ju redan implanterat det i en människa. Så frågeställningen var egentligen, vad är det mest kärleksfulla sättet att ge mänskligheten en sista chans att vakna upp och leva inom planetens gränser och liksom leva holistiskt. och Förstå att vi är naturen och naturens gränser är hårda. Mm. Det är en förutsättning för att vi ska kunna leva här. Och Det som händer i den här boken då, det är att människan har misslyckats om och om igen liksom, med våra människoskapade system. Så då är det ett konsortium som laddar upp naturens koder istället typ DNA, med network och så vidare. Eh, som är trädens och skogens sätt att kommunicera. Jag tänkte att kanske finns det någon visdom i det. som de laddade upp de här koderna till en super-AI och den här super-AI skapar en gud som heter Unum. Och den här guden då ger varje människa 24 timmar på sig att vakna upp och ta sitt ansvar kan man säga. Och Då får man följa olika karaktärer på deras inre resa och de frågeställningar som uppstår. Och Det blir också kopplat till etik, moral och värderingar. Och Det är där vi är nu. Nu är vi liksom i, sannolikt, den största transformationen i människans historia. Och Beroende på vad vi gör nu... Ja. Så man kan säga att de 24 timmarna kan ju då Symboliserar de kommande 24 åren eller något sånt? Precis. Och det symboliserar också en dag. Och att det liv vi lever nu är också det som skapar vår framtid. Så de här frågorna liksom lever i de här karaktärerna. Så man får vara med på en, en resa. En idé boken var ju också att använda den som plattform för de här seriösa diskussionerna, kopplat till etik, moral och värderingar, för AI. För nu har vi riktiga stakes. Liksom. Mm. Det, det är på riktigt nu, liksom, det är inte bara någon, någon filosofisk idé. Utan vad vi väljer att göra med det här, kommer att påverka vår existens. helt enkelt. Ja, och det kanske var bra att den inte kom då, så tidigt. Vi vet att eh, Superintelligence kommer ju då någonstans 2017. Mm. Mm. Tegmark, Deep 3.0 mm. också. Men nu är det ju mer påtagligt mm. för alla. Mm. Man kan, som du säger, men göra Link, eh, AI-revolutionen. Mm. Man kan förstå när man läser att så här, ja men okej. Okay, om alla människor är uppkopplade mot någon slags system. Mm. Då kan systemet också manipulera. Oss. Mm. På gott och ont. Mm. Och det är väl det du leker lite med. Så här. Är, den, är den kärleksfull och vill oss alla väl. Och vill att ska vi ska bli lyckliga. Ja, kanske till en början. Och sen så vänder den väl på steken. Och säger att nu, men nu, nu är planetens gränser överskridda. Och nu måste ni steppa upp. Liksom. Så det kanske inte är helt uh, far off heller. Nej, alltså det är ju flera AI-forskare som har läst den också. Och, mm. och de säger att det, allting stämmer, i stort sett. Um, mm. Man hamnar i väldigt intressanta frågor. Alltså det har jag kollat på framtiden. Uh, sen har jag också kollat på hur vi beter oss just nu. Och så egentligen bara förlängt den tidslinjen. För om man definierar cyborgs så kan man ju argumentera för att redan idag med våra smartphones till exempel. Ungdomar i Sverige spenderar sju timmar i snitt framför skärmar. Och då kan man ju fråga sig vad är det som startar eller påverkar deras känslor, tankar och beslut? Och jag har studerat neurovetenskap och medvetande på universitet och så också. Och filosofi och psykologi och så vidare. Och vi, hamnar liksom, vi är inte skapta för så här mycket intryck. Så bara att sortera de här intrycken och att ens kunna förmå sig att förstå- vad det är egentligen som skapar ens tankar och beslut- så folk pratar ju om som AGI AGIS, artificiell generell intelligens, och så pratar man de att det kan, de kan inte vara medvetet. AI kan inte vara medveten. Men där behöver man också definiera vad är medvetenhet? Och Det har varit seriös medvetenhetsforskning sista 20 åren och inte ens i forskningsvärlden har man kommit överens om vad det är för någonting. Vi vet egentligen inte vad medvetandet är för någonting. Och även om vi upplever att vi kanske ta våra beslut och att det är vi som väljer. Så när vi får så extremt mycket intryck som vi får idag, så är det väldigt, väldigt svårt att avgöra vems liv man egentligen eh, lever. Och där tänker jag att meditation till exempel kan vara ett sätt att få distans till sin egen personlighet, sin egen kod kan man säga. Så man kan börja se mönster i hur, hur man själv reagerar med olika intryck och olika miljöer. Du menar att vi i princip redan är uppkopplade, var och en, mot algoritmerna? Så att ja, säga. för att om du kollar på din sociala medier och liksom fastnar i den, så här, mm. då går ju det antagligen med det här en stund efter, kanske längre. Du kanske pratar med dina vänner. Och algoritmerna är ju också uppbyggda, du har säkert sett social dilemma. Med, mm. ja, de är ju uppbyggda egentligen för att eh, stimulera våra hjärnor, så att vi ska använda så mycket tid som möjligt just på den plattformen, så att vi till slut ska kunna köpa saker. Och våra hjärnor klarar inte av det här. Liksom. Uh, Hjärnforskaren Katarina Kospic, hennes bok Digital Tsunami, säger att uh, vi har lika mycket intryck idag på en dag som vi hade under ett helt liv för 40 000 år sedan. Och våra hjärnor har liksom inte utvecklats så pass mycket. Mm. Och för mig är det viktigt att det här, liksom, om man har utmaningar som vi har just nu, um, så det är det viktigt att försöka se världen så realistiskt som möjligt. För att vi har liksom inte råd att mm, lura oss själva. Det låter som att det, det bottnar ju någonstans i AI-alignment-problemet. Att vi måste säkerställa en, en säker utveckling av AI redan, redan idag, så att säga. Mm. För att det spretar så småningom. när det att öka exponentiellt. Mm. Men ser du att AI kommer kunna bidra till den positiva utvecklingen om vi löser de här frågorna idag? Ja, alltså AI är ju verkligen god eller ond. Det är ju bara en teknik. Det ju, mm. Man kan säga förenklat, det är en spegling av vårt inre tillstånd. Som Einstein sa, du kan inte lösa problemet med samma tänkande som skapade det. Och för mig är det mer, du kan inte lösa samma problem med samma medveten nivå som du hade när du skapade det. Så vi behöver förstår de underliggande mekanismerna. Någon som är duktig på kod, de kan ju se personligheten hos den som har kodat. Så du kan typ se, nu förenklar vi, värderingarna hos den här personen som kodar. Och någonstans är ju, som det är idag i alla fall, med, med ChatGPT som är en Large Language Model, eh, så bygger det egentligen på vårt språk och våra system och våra tankar. Den är egentligen förankrad i någonting sentient eller biologiskt på det sättet. Man kan säga att det är ett träd utan rötter som inte är i kontakt med, med jorden. Och det här blev problematiskt. 30 psykologer eller sånt där skulle intervjua Dalai Lama om visdom. Och så ställde han en fråga om negativ self-talk. Och sen översatte han så här, hittade inte ett ord, för det fanns inget ord. Och han förstod inte vad vi menade, eller de menade, psykologerna. För det fanns inte negativ self-talk i deras kultur och deras värld. Det finns en, en poddserie som heter Mindscape med Sean Carroll som är teoretisk eh, fysiker. Han har ett avsnitt med Lisa fowler Barrett som är en eh, psykolog. Och där pratar de om det som confirmation biases. Att vi liksom bekräftar egen världsbild. Vilket egentligen algoritmerna i sociala medier till exempel gör. Vi får ju samma li liknande information som vi, som vi gör det som det tidigare. Får vi mer av Så att det blir rätt att man hamnar i extremer. Men det är därför också blir polarisering. Men de pratar också om hur känslor och emotioner och ord betyder olika olika kulturer. Så om man pratar etik, moral och värderingar kopplat till AI, så sätter man på ganska mycket problem, om man går lite djupare. Jag köpte in min bok till Think AI, som är en think tank för AI. Och då var det typ Vinnovas Nordiska rådet, EU-kommissionen, någon från Silo och så vidare, forskare och så vidare. Men jag frågar Nordiska rådet, för de jobbar mot etisk AI, vilket är jättefint. Men då frågar jag, men vad innebär det? Liksom? Ja, men det innebär att, vi, att det ska vara våra värderingar. Okej, okay, men vad innebär det? Så här? Ja, men det är EUs värderingar eller FNs värderingar. Vems värderingar? Precis, precis FNs. Okej, okay, men okej, okay, okay, FN då tar vi. Så tar vi vad som händer i Gaza just nu. Typ 30 000 döda, 70 kvinnor och barn. Så här. Ja, det är det våra värderingar då? Och även om vi skulle ha perfekta värderingar, hur översätter du det till ettor och och det kan låta dystopiskt, men för mig handlar det snarare om, ska man lösa ett problem av den här skalan, kommer det krävas något helt annat än det vi redan håller på med. Och då behöver man göra på ett annat sätt. Vad behöver man göra? Eller låtsas som att du vill se någon, någon snarare en IDG, mindshift, personutveckling utveckling, innan man eh, ger sig i kast med eh, AI utvecklingen Ja, alltså det, här, det här är ju problematiskt när vi har en konkurrensutsatt marknad. Mm. Och menar, nu kommer jag göra en grov generalisering, men vi är flockor. Vårt DNA är kod, bokstavligt talat. Den genetiken som har överlevt hittills prioriterar ju överlevnad och reproduktion. Vi är flockor, lever i hierarkier och generellt har du mer resurser så har du större sannolikhet att just överleva och reproducera dig. Och det kan vi också se med AI nu och ChatGPT till exempel. De hade en jättebra governance-form, för att eh, jobba för mänsklighetens bästa. Och sen, det här är inte helt säkert vad som har sagts eller inte, men den här historien känns inte helt liksom, eh, osann. De har ett projekt som två forskarna i, i styrelsen sa, men vi vet inte vad som kommer att hända nu. Vi riskerar att tappa kontrollen, så vi behöver pausa. Och det här stod ju väldigt mycket i nyheten här i början av året. Um, det slutade med att de, de två forskarna blev avsatta, och inkom representanter från Microsoft. Och med globaliseringen och digitaliseringen, så blir vi mer sammankopplade, men det blir också att makten blir mer koncentrerad. Och med AI blir det Extremt, Men den, de första som får AGI till exempel, kommer ju ha en jättedominans. Um, och det är också något som pratar om på den här jag tänker, att Sverige ligger, ligger dåligt till liksom, när det kommer till det. Om det funkar inte att vara trea, fyra, femma, sexa, sju, åtta. Vi måste vara etta eller tvåa kanske liksom, för att ha, ha inflytande. Och det är också det här blir problematiskt, för att, uh, att, att alla de här personerna vill liksom väl och är väldigt kompetenta och jobbar för sin sak. Men i och med att vi är begränsade i vår egen kapacitet, så klarar vi inte av att ta alla perspektiv. Så att om du tar ansvar och börjar reflektera och försöker vara vis i den här rörelsen, så har du förlorat inflytandet. Så det är en superkomplex situation som vi är i. Och sen om vi pratar underliggande kod eller personlighet, så är det ju olika personlighetstyper som hamnar i maktpositioner. De är ofta bättre på att just tillskaffa sig och behålla makt. Liksom. Mm. Medan de som kanske har visdom som en starkare personlighetsdrag har ett annat sätt att möta världen. Inte lika intresserad av makt? Precis. Mm. Jag, jag bara lägger ut de här sakerna. För att jag, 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 jag älskar den här jorden och jag älskar naturen och jag älskar det levande. Liksom. Mm. Uh, och jag vill gärna att vi tar hand om oss själva, och vår natur och vår planet. Och då känner jag att vi behöver göra det på ett ansvarsfullt sätt. helt enkelt. Samtidigt kan ju AI bidra med ganska mycket eh, positivt i den utvecklingen också. Absolut. Jag var på AI Strategy Summit igår och pratade mm. med flera experter om just eh, hur man kan nyttja till effektivare vård och, och um, nya materialforskning, energieffektivisering. Alltså Det finns otroligt mycket där AI Passar väldigt bra. Mm. Och även beteendeförändringar som du i förlängningen kommer in på då. Mm. För att man kanske inte vill ha ett chip i hjärnan som berättar vad man ska göra. Men nudging på något sätt. Men jag tror att du kommer se en, en framtid där vi har, för som jag förstår det i din bok så är det ju liksom konkurrerande system som utvecklade med olika agenda på något sätt. Nej, egentligen är det singularitet i min bok. Mm. Det är ett system. Där man får följa olika karaktärer, olika människor, i deras inresa kan man säga. När, när AIN säger att du har 24 timmar på dig. Och vad som växer i dem. Hur de behöver förändra sitt beteende och sina liv. Och förenklat kan man säga att för alla handlar det om vad det är närvaro egentligen. Att prioritera sina nära relationer. Att få en kontakt med den natur eller den miljö man lever i. Och känna sig hel. Så att man inte fokuserar på att lösa eller skapa nya problem. Utan att stanna upp och säga, Men, vad är egentligen viktigt för mig? Vad är viktigt för mig om jag har 24 timmar kvar att leva. Och jag tror att många människor skulle göra något helt annat än de gör om de skulle ställas i en sån situation. Mm. För jag tror också, i och med att personligheten syns i koden, om det är någon, en person som är- mår bra, är lycklig, känner sig fridfull, så kommer det också visa sig i koden. Och det är den koden som i alla fall som AI skapas nu, blir AI, som blir den informationen vi tar in. Så det är lite paradoxalt i det här, för att någonstans tror jag nyckeln är hela tiden att vara närvarande. Om ja, vi ser tillbaka på din krasch, då. Vad, vad var det du hade missat? så att säga? För du var ju ändå inne på de här frågorna redan då. Ja, det är en väldigt bra fråga och jag har ju tänkt väldigt mycket på den. Ja. Um, det som hände för att kunna realisera den här idén. Just behövdes det kapital. Det behövdes folk i communityn som hade råd att betala, så att de ofta ganska bra jobb. Liksom. Eh, vi behövde få finansiering av Vinnova till exempel. Medierna, samma sak. Så att hela tiden så anpassar man sig lite och lite efter den här mottagaren. Till exempel man gör en Vinnova-ansökan. Eller man ska ta in kapital, till exempel. Och vi gjorde liksom... Det var jättefina människor, alla de här företagen och organisationerna. Men det är ju stora, stora organisationer. Stockholms stad, liksom. det är KI, Stanford, referensgruppen. Det är, liksom, det är stora organisationer, stora symboler. Liksom. Och symbolerna blir förenklingar av en mycket mer komplex mekanism. Så någonstans för att kunna realisera det här, så till slut, istället för att jag levde det här enkla livet, så drev jag ett stort företag med med anställda, med finansiärer, med ska säga, byggregler, vi ska ja, prata med medier och så vidare. Alltså det är väl liksom jätte, jättekomplext. Så jag plötsligt så insåg att jag, jag, jag lever ju inte det som jag lär. Liksom. <laughs> du hade satt dig själv i stormens öga på något sätt. Yes. Mm. Ja, jag blev helt kapad av min egen idé kan man säga. Mm, Just det. Du har ju hintat om vad du har liksom kommit fram till i ditt sökande. men... Vad tror du är... Jag brukar avsluta med en fråga, men jag kan ställa den redan nu. Vad är bästa tipset för att göra världen bättre i framtiden? Att leva ett meningsfullt liv nu. Mm. Inte tänka för mycket på framtiden då? Jag Inte tro att det ska jag, lösa sig? Jag, Man jag ska vara medveten om framtiden, men någonstans. Jag är nog som bäst när jag är med min son, sexåriga son i skogen. Mm. Då är jag en bra människa, för han ger mig också feedback. Hela tiden, hur jag är. Om jag är närvarande, om jag kan ge honom trygghet. Så någonstans önskar jag att det gick att översätta mitt inre tillstånd till min digitala identitet. Där, för det ger mig en verklig feedback. När jag är min sociala, digitala identitet, den gör inte det på samma sätt. Nej. Så någonstans är det just det här, um att våga lyssna och ta ett steg i taget. Mm, det där tyckte jag var påtaget under pandemiåren till exempel. Mm. Där all, alla kontakter var just de digitala personan. Som man kände så här, men du är ju inte så här. Mm. <laughs> så som du skriver nu, det är ju inte du när jag träffar dig. Och då blir det det blev blir sån disconnect på något sätt. Mm. När man inte kunde bara sätta sig ner och ta en kaffe. Mm. Det blir extra påtagligt är att alla sitter och baserar ut från sitt håll. Med någon slags mask kring mm. hur man tror att man ska prata. Mm. Och så är det inte riktigt autentiskt. Det kan ju omöjligtvis vara det på något sätt. Jag vet, mm. inte. Jag vet inte hur det ska gå till. Men tycker du att vi ska använda mer AI för att göra det bättre, eller ska vi använda mindre AI för att inte fastna i det? Mm, en bra fråga. Jag, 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 älskar ju, jag älskar ju också att testa nya saker. Liksom. Men som du säger, det finns väldigt mycket positivt med AI också. Just nu håller vi på att undersöka ett projekt. Att till exempel då, i och med att jag är intresserad av, av livets koder, så blir det också hur kan man avkoda en individ? Liksom? avkoda den och ge den rätt förutsättning, till exempel barn. Då. Jag funderar mycket kring skolan. Mm. Kan man då använda AI, till exempel gamification, då, för att göra personlighetskartläggning? Och sen så här, det här är sättet som det här barnet lär sig på bäst sätt. Och sen kopplar det till skolplanen. Liksom. Och skapar man individanpassad undervisning till exempel. För nu, liksom, psykisk ohälsa ökar ju hela tiden. Diagnoser ökar jättemycket också och, och vi har en idé om att alla är lika och det är vi ju inte. Vi är absolut inte lika på det sättet, även om det finns någon norm, liksom, vilket behövs för att saker och ting ska fungera. Men det finns också mycket avvikelser, ja, kan man säga, och de är superviktiga för att komma med andra perspektiv. Så det är ett sätt man skulle kunna använda AI ja, på ett jätteanvändbart sätt. Och jag tänker att man kan göra det på arbetsplatser också, för att, eh, frågan är ju så här, men Hur kan man ge varje individ så bra förutsättningar som möjligt att vara sitt autentiska jag, vilket jag tror i grunden innebär att man gör det som är bäst för helheten? För I och med att vi är och behöver varandra, så finns det hos majoriteten en underliggande drivkraft att hjälpa och bidra. Ja, det, ligger ju, det verkar ju ligga djupt kodat då, apropå det. Och där tänker jag att AI är superbra, för att den är också svartvit. Uh, den håller inte på med sociala spel till exempel. Lite som när barnboken med Tjejens nya kläder. Mm. Att Tjejsen vill bara ha vackra och vackra kläder. Så kommer några bluffmakare som syr osynliga kläder till honom. Och alla, ingen vågar säga emot. Så att de här rådgivarna säger, ja, oh, det är så vackert, för jag vill ingen verka dum. Och så går han ut på gatan i en parad, den här kungen då. Så är han naken och ingen, inklusive alla invånare, vuxna och invånare, vågar säga någonting för de vill inte verka dumma. Och så är ett barn och säger, men han är ju naken. Och där tänker jag att AI kan ha en jätteviktig funktion. Att så här, den kan avkoda saker som inte vi kan. För att den kan hantera extremt mycket mer mönster än vi har förmåga att göra. Mm. Så att vi skulle kunna bli mer autentiska och samman länkade och eh, altruistiska, om vi, alltså med hjälp av tekniken egentligen. Absolut, och det är det här som krävs mod. Av politiker, det krävs mod av företagsledare, det krävs mod av de som har mycket resurser att våga göra annorlunda. Och också, som sagt, i Sverige är jag mest individualistisk land i världen. Vi har minst traditioner. så att Mycket av kopplas ju kanske till vad vi jobbar med, eller vilka organisationer vi tillhör. Och då behöver man också ändra synen på jobb, till exempel. Alltså funktionen av ett jobb egentligen, det är ju att tillgodose basbehoven, kan man säga. Alltså mat, dryck, energi och så vidare. Nu konsumerar vi ju massa saker som vi kanske egentligen inte behöver. Men vi behöver dem för vår individs värde i vårt samhälle. Så där tänker jag att AI kan ju effektivisera saker så att vi faktiskt får våra behov tillgodosedda. Och vi kan spendera mer tid då till det vi faktiskt vill göra. Och möta andra människor och kanske vara mer i naturen och få kontakt med, med det som är viktigt för oss. Ja, så du tror på någon slags basinkomst, lägre arbetstid, sådana? Ja, som alltså man pratar om nu, att det skulle ja, kunna ja, jag, jag har också svårt att se hur, vad ska vad ska göra, vad ska alla tjänstemän göra? För det är de jobben som A just nu tar över. Liksom. Mm. Alltså, på ett sätt tar de över jobb som kanske inte riktigt behövs. Uh, Medan de som gör med förskolelärare och sånt där, som gör ett viktigt jobb tycker jag, men som är ofta är väldigt dåligt betalt, uh, de finns ju oftast kvar. Och absolut, alltså, vi måste ju omfördela resurserna på något sätt. För att hela vår modell bygger egentligen på att arbete skapar resurser. Men så är det inte idag och klyftorna blir bara större och större. Och Sverige är ju extremt när det kommer till det. Så att bli rikare och rikare på det sättet som man har med mycket kapital idag blir ju lite skevt skulle jag vilja säga. Jag skulle nästan säga att det blir skadligt efter en viss nivå. Det är snarare att man kanske ska ha tak på det, att man måste återinvestera det på något sätt. Och vi sitter i samma båt. Det, är så här, det spelar ingen roll om du, även om de superrika nu verkar skapa seedbanks äh, seed och äh, bunkrar och så vidare, så är det så att vi, vi sitter ihop nu. Informationstekniskt och klimatmässigt, vi sitter liksom ihop. Mm, precis. Det är någonting fint i det också. Mm, det är det. Och jag tänker att det är väl det här som är viktigt med att börja observera sin egen kod och sin egen person. och man bra Att ta steg för steg och skapa ett liv som är meningsfullt här och nu. För då tror jag också att man börjar välja på ett helt annat sätt. Man börjar välja det som man faktiskt bryr sig om. Och det man bryr sig om är ofta det man är väldigt duktig på. Och det man är duktig på det är också det man kan bidra med. Mm. Och i och med att vår värld sannolikt kommer att se väldigt annorlunda ut inom några år, Speciellt för tjänstemän eller saker som AI är väldigt bra på. Så tänker jag att det är viktigt att redan idag liksom börja lära känna sig själv på ett djupare plan. Mm. Har du bra lästips eller poddtips? Jag gillar Sean Carrolls podd Mindscape. Han är teoretisk fysiker och han intervjuar jättemycket spännande människor. Han är superintelligent och det är en väldigt skön stämning i den podden. I hans sista podd, som sista avsnitt där han har ett solavsnitt så pratar han om singularitet. Och han har inte sett data tidigare på att det skulle stämma. Men nu har han fått ny data och det är egentligen att vi... Nya tekniker kommer snabbare och vi tar emot dem snabbare och snabbare. implementerar dem. chatgpt var den snabbaste någonsin. En miljard använder det liksom ganska mm. snabbt. Så att han tror på singularitet. Han sa också en sak som är väldigt intressant i det här. Det är att eh, molnet använder mer energi än hela transportsektorn gör. Mm. Det är en annan effekt av AI som de inte har tänkt på. Techbolagen nu, vissa av dem skapar egna liksom energisystem. Så det, det är många spännande frågor som, som vi liksom mm. lever med idag. Och de är komplexa och vi behöver liksom göra vårt bästa för att möta dem tillsammans. Vem tycker du att jag ska intervjua? Um, Aurore Belfrage. Det är det igår. Okej. Okay. Jag tänkte säga min vän Amit Paul, men han såg att jag att det också hade ja, inte ja, ja. Ja. Ja, Du bockar av alla de här mm. stjärnorna liksom. um, hmm. Men det finns ju fortfarande några inom Ekskäret i DG-sfären mm. som jag inte har. Har du intervjuat Jan Henriksson? Nej. Nej. Jan Artem? Ja, ja precis. Mm. Om någon skulle du kunna intervjua också. Mm. I alla dina avsnitt på svenska? Nej. Okej. Okay. Ja, får du Sean Carroll så skulle det vara roligt. Mm, det kan vara något att byta i. Eller kanske någon faktiskt, någon um, neuroforskare. Kristin Mellner eller Walter Osica. Walter Osica skulle jag säga på KI, han är hjärnforskare. Okej, okay. det är bra tips. Ja, Walter Ossica på KI. Det var han som hade hand om hjärnforskningsdelen uh, på vårt forskningsprojekt. Coolt. Ja, jag ska springa vidare nu. Vi får avrunda där. Tack ja. snälla Fredrik Fors för att du kom till Framtiden. Ja, tack för att du fick komma och det var jättefint att vara här. Ja, men verkligen. s.com eh, Yes. Då kan man läsa mer om dig. Och eh, boken heter Unum. Finns på Adlibris till exempel. Ja, Adlibris Bokus. Den finns som ljudbok, in, läst av Ruben Salmander. Den kom ut i USA nu på engelska. Okej, okay, finns på Amazon alltså. Yes, vi kollar också på er spel och lite undersöker och gör en film Ja. Spel. Spelet funkar ju superbra. 24 timmar på dig, mixed reality, och du får uppdrag då som ökar eller sänker dina chanser så att du går igenom transformativ upplevelse under det här spelets gång. får 24 timmar på riktigt och använder speciella metoder för att när de här 24 timmarna i spelet är över så har ditt liv förändrats. Eller så har det avslutats. Eller har det avslutats. <laughs> Precis. <laughs> ja, vad häftigt. Finns det att köpa till ja vi, uh, vi har inte skapat den, men vi håller på att undersöka det. Så om någon som känner okay. sig kallad till det så får man gärna höra av sig. Mm. Och en annan sak, om det är någon som jobbar med AI och etik och moral och vill skapa förändring på riktigt så är jag tillgänglig för, för samtal. Mm. Ja, det här samtalet kommer ju fortsätta onekligen. Stort tack. Tack så mycket. Hejframtiden.se, där hittar du all information om tidigare poddgäster och mina projekt med nyhetsbrev, talkshow, föreläsningar, bokförlag och så vidare. Jag heter Kishan vi har nästa gång något annat. Tack snälla för att du lyssnade.